kärlek. Kärlek kan tolkas på väldigt många olika sätt. När man pratar om kärlek så finns det ju lite andra program som tar upp kärlekstemat som också går i fyran. Och en av programledarna har vi faktiskt här idag. Mm. Så jag tänkte vi kanske skulle snacka lite med henne. Hon står här borta och pillar på telefonen. Så där, kolla, där står hon. Är hon med? Ja, kolla, där står hon. Linda står. Kolla, nu blir hon med direkt. Jag tycker hon kan komma in här och snacka lite strunt med mig. Ja. Kom. Hon tar med sig väska och hela grejen. Kolla. Vi kör så. Kolla. Ni får också följa med. Det är klart. Vill du sitta i soffan? Du kan också sitta i soffan. Jag ska stå. Nej, du kan få stå med mig faktiskt. Du kan stå här med mig. Nu ska alla stå. Kolla. Hej, välkommen. Hej, tack. Du, har jag förstått är lite så här idolfantast. Älskar Idol. Älskar du Idol? Ja. Vad är det du älskar med Idol? Jag älskar att det är nya unga talanger som kommer fram. Man lyfter fram dem. Man får nya stjärnor. Det är helt otroligt vilka stjärnor vi har fått fram via Idol faktiskt. Och inte bara i Sverige. Nej, faktiskt inte. Ja. Faktiskt inte. Jag känner ju lite så här att Idol, kärlekstema. Du håller ju själv på med ett program som har väldigt mycket kärlek. Bonde söker fru. Ja, mer kärlek än Idol. Ja, mycket mer kärlek än Idol. Men ni har ju ett par här också. Ja, faktiskt. Frans och... Anna Sofia. Ja, exakt. Det kanske kan bli någon mix. Ska vi köra Bonde söker Idol, kanske? Eller kanske spännande. Blir fel. Eller massa bönder som söker Idol. Det också. Men ska bönderna flytta till storstan och börja sjunga, eller ska stjärnorna flytta till landet? Jag tror det är nog bättre att bönderna flyttar till storstan. Ja, eller att bönderna stannar där de är och brukar jorden och blir kära där, och idolerna sjunger på eran scen. Vi lämnar det så. Du som har haft så här mycket att göra med kärlek mellan personer som faktiskt aldrig har träffats. Och så där. Har du något tips till folk som letar efter kärlek? Kärlekstips? Ja. Ja, men det har jag ju faktiskt. Jag har ju varit med i Bonde söker fru i 10 år nu, så jag ser vad som funkar och inte funkar. Ja. Det funkar inte att man inte någonsin säger vad man tycker och känner. Nej. Att man bara står och väntar, det funkar sällan. Ja. För till slut måste man ta steget, man måste våga för att vinna, det är bara så. Ja. Och sen så måste man vara fysisk. Ja, det gillar jag. Jag gillar fysiskt. Ja, vågar man inte prata så kan man liksom ta tag i, eller handen, eller ja. Så om man inte är en bra talare så ska man vara mer fysisk. Då gör man lite bara... Nästan. Ja, nästan. Och sist men inte minst... Ja, men orden är ju bra, det är det absolut bästa av fina ord. Ja. Men annars så tror jag också att, man kan klasa och sexa till sig lite. Ja. Åh, det är faktiskt det tipset ska jag ta med mig. Var lite mer fysisk och klä av mig. Är du singel? Ja, det är jag. Är du bonde? Nej, men jag kan bli. Ja. Jag kan köpa något litet land någonstans. Ja, vi har väldigt hyfsat resultat genom åren. 25% av alla bönder som har varit med har blivit kära och fått ihop det. Oj, 25%, det är mycket. Ja, vi har gjort 11 barn. Hörde jag säga vi, jag har fått hybris redan. Så jag bara, vi har gjort 11 bondebebisar runt om i landet. Det är ett helt fotbollslag som växer upp med bondebebisar. Det är härligt. Alltså det ska jag faktiskt säga, det visste jag inte om att det är så högt procent, vilket är helt fantastiskt. Nu börjar du på allvar fundera på att bli bonde. Nu, jag funderar faktiskt på i årets säsong, slutningen då. Har du någon favorit? Är det någon du hejar lite extra på? Här på Idol? Ja. Jag brukar inte nämna favoriter, det blir så fel. Men den här tjejen har en favorit. Oh, hej, har du lite favorit i Idol? Amanda, är det din favorit? Varför tycker hon är så bra då? Jag vet inte. Vet du inte? Varför är hon så bra? Jo, det vet du väl. Nej. Är hon lite cool? Jag vet inte. Nej, men du gillar henne. Ja, men vi gillar henne för att hon är kaxig. Och hon kan alla musikstilar. Och sen så gillar vi Martin för att han har sån tung, skön röst. Och så idag blev jag nästan lite kär i Axel. Ja, den kom idag. Kärlekstema. När han kom på svenska så gjorde han de här. Ja, just det, lite så dans. Kände jag hur jag... Ja. Tack så hemskt mycket att du ville komma och hälsa på Idolsoffan. Ja. Och lycka till med Bonde söker fru. Ja, och lycka till med Idol. Ja, det går som tåget. Ja. Tack ska du ha. Ja, hej då. Nu försvann min dotter. Ja, nu försvann hon. Ja.